Vi ska strax checka med Mellomat, men först så ska vi be oss ner till Köpenhamn. Det är ju så att Sanna Nilsen med låten Ando, hon har placerats ganska högt upp på bettinglistan idag. Så vem vet, hon kanske lirar hem en seger. Anna Hedestam är med oss från Köpenhamn igen nu. Och Anna, jag vet att du har med dig en person som har ganska central betydelse för hela Sannas tävling ikväll. Det har jag, för här sitter jag på Sanna Nilsens och hela det svenska teamets hotell i Nyhavn i Köpenhamn. Och här laddas det för fullt, och en av dem som är extra glad att Sanna ligger så högt just nu på bettinglistorna internationellt är Fredrik Kempe, som ju är upphovsman bakom låten Ando. Fredrik, vad tror du är, vad är orsaken till att Sverige är så populärt i år? Ja, jag tror att det är en kombination med att Sanna är rasande bra på att sjunga och har något slags här artistiskt utseende som alla känner av, att det är en stjärnglans. Sen är det så att de låtarna som ligger i topp på bettinglistorna är ju alla ballader, ganska chilla låtar. Det är Sverige, det är Österrike, Nederländerna och även Armenien. Det kanske är dags för en liten softlåt i år. Ja, kanske det. Det är ganska, som tur var så är det ganska olika sorters ballader kan man säga. Vi har ju, våran ballad är ju mer en popballad, och Armenien är ju lite etnisk med lite dubstep, och sen har vi en countrylåt ifrån Holland. Så det är liksom lite olika. Vad är Sannas hemlighet? Vad ska ta henne till seger ikväll? Ja du, jag tror att hon kommer ge järnet och vara så där trygg och säker som ingen annan är riktigt. Hon har ju en förmåga att fokusera som en idrottsman nästan när hon går in i Mello eller Eurovision. Så att jag tror att det, om man ska se lite på skillnaden som vi såg igår, så var det ju att Sanna gjorde ju typ sitt bästa framträdande igår. När det verkligen gällde, för juryn tittade ju igår. Så det var väldigt viktigt det som hände igår, och hon var galet bra. Det är inte första gången du är med i Eurovision. Du har skrivit låtar för Pirelli, för Malena Ernman, för Erik Sade senast. Har du någon spaning just i år? Vad är det som utmärker sig för det här årets upplaga av Eurovision Song Contest? Alltså, det är väl kanske lite just att det inte finns någon så här jättefavorit kan man säga. Utan att det är ganska, det finns några stycken så där som kan fighta. Så det kan bli väldigt spännande ikväll. Det är väl en liten spaning. Men de stora favoriterna är faktiskt, det är Sanna med din låt. Och det är också även Österrike med Conchita Wurst, den här artisten som har väckt stor uppmärksamhet. Kallas också den skäggiga damen från Österrike. Vad tycker du om motståndet? Nej, det är hårt alltså. Conchita är en väldigt bra artist och väldigt trevlig också, ska man säga. Hon är precis som Sanna, så tackar hon ja till alla, så hälsar på alla fansen och tar bilder och skriver autografer. Och det är ganska mycket jobb med det där när man blir lite favorit i Eurovision, för det är folk överallt. Så att de är båda värdiga vinnare någonstans. Och man får hoppas att det inte blir den här lilla faran att kanske Öst inte gillar rösta på Conchita. Det finns en liten politisk risk känns det som i år. Och det är väldigt mycket, många som buar ut Ryssland och sånt där. Vilket, visst, det kan man väl göra, men det är inte så kul mot de här 17-åriga tvillingarna som är artisterna. Det finns ju hela tiden en liten mänsklig aspekt på det också. Så förhoppningen är att Sverige tar hem segern ikväll och att det inte blir för mycket politik ikväll. Är det så vi ska sammanfatta känslorna inför kvällens final? Ja, det tycker jag nog. Hoppas att alla röstar på det de gillar bäst och tycker är bäst bara. Då är det okej med vilket resultat som helst. Vågar du tippa på vinst ikväll? Jajamän, vi vinner. Får hoppas på det. Ni hör själva där hemma. Det är goda chanser för Sverige. Så vi fortsätter att hålla tummarna både där hemma och härifrån Köpenhamn. Det kommer vi förstås göra, Anna. Tack så mycket för det. Ja, men alltså, jag tror på att det kan gå ganska bra ikväll.